Det blir hela går det. Nej, men det är så vi skålar för våra vänner då där och de inte känner det. Vi får lite gung liksom. Kan du göra det? Gungeligung, gungeligung. Ja, men det hade vi kunnat göra. Börja nu Peder, får vi se vad som händer. Ni förstår ju också vad jag pratar om. Konsolen är med. Låt henne få sista. Om man liksom bara tar i liksom från tårna och då kör vi liksom det här, vi skålar för våra vänner. Och de som inte känner, de skiter i. Det är jättekort. Då kör de. Ellen kan hålla käften ett tag. Ja, då kör vi. Vi skålar för våra vänner och alla vi känner. De som vi inte känner, de skiter vi i. Skål! Skål! Det var lite trevligt. Jag var lite cool. Ja, det tar med fan världen applåd. Nej, jag tänker på Mats här. Våran vän här. Som har haft jävligt tungt alltså. Han luxar lite. Men ni har en gemensam alkoholist. Ja, men Mats, ställ upp. Ställ upp Mats. Hej, jag heter Mats. Ja. Säg som du brukar säga. Hej, jag heter Mats. Jag är alkoholist. Jag flyttar ner. Hej Mats. Mats, du har fått en vän för livet. Hej, jag heter Mats. Jag är alkoholist. Hej Mats. Det var fint sagt. Jag är också alkoholist. Jag stöder dig i din kamp. Jag tycker det känns så jävla... Vi kommer närmare varandra. Myser på något vis. Du ska säga såhär, mys va? Ni säger kosning. Men är det samma grej? Jo, han har ju fått mat. Han har ju fått mat. Säger det, du glömde. Filmar. Ja!